Ja. Jag vill ha en skön. Ja. Jag vet inte. Vi får vägen ner. Hej, chef. Tjena. Tjena. Har du Karina? Åker de där? Ja, fyr. Den här tar jag. Nej, men jag behåller den. Den vill jag ha. Ja. Ja. Ja, jag gör det. Kör. Ja. Ja. Nu ser jag på gärna med. Två sidan nu. Ja, den är jättesnygga. Så de fickorna där här på sidan. Ja. Det är praktiskt. Då drar man åt här nere. Ja. Kan man göra så blir det. Ska vi ta dem, kör? Ja, jag tycker jag det ska göra. Ja, vi tar dem. Ja, fina va? Ja, jättefina.